Här står Järvsefax och får bli fotad med massor av publik. Vad tror han tycker om det här då? Jo, men jag tycker det är roligt. Ja. Så kolla på lopporna och lite folk och sådär. Ja. Men du, jag hörde ett rykte att han var lös i Nyhetsmorgon idag. Stämmer det? Ja. Vad var det som hände? Några sekunder där. Och attackerade Halstalotus, eller? Stämmer det? Ja. Vad hände? Nej, men vi stod där och allt verkade ganska lugnt och så, men sen så blev han lite, jag vet inte, jag hann inte riktigt reagera, han bara slickade öronen bakåt och så sprang han mot Lotus, men han förstod nog sen att han hade gjort fel, för han stannade sen och fick tag i honom. Okay. Så det gick bra, Lotus var bra och det gick bra med faxen också. Vilken tur. Ja. Så det var väl skönt. Hur ser livet ut nu då för dig efter Järvsefax? Ja, men det ser väl bra ut. En massa avkommer efter han, men ingen som pappa själv. Nej, jag förstår det. Ja, någonting sånt. Sen ska du rida defilering på honom också, va? Ja. Tror du han har lugnat ner sig? Nej, det brukar gå ganska fort. Han tycker det är roligt, så det är, ja. Han brukar få springa lite. Ja. Och det här tycker han också är kul. Ja, han kan stå här ganska länge. Han kommer inte lös nu då? Nej. Nu är det lugnt. Nu är det lugnt. Ja. Ja, vad bra. Ja, vi får se dig sen när du swishar förbi då i defileringen. Ja. Han vill inte. Ska du ha en fan? Ja. Han är mest hungrig nu, tror jag. Han är hungrig. Han är Han kommer igen. Faxen kommer alltid igen. Faxen kommer igen. Hallå, Sonja! Tack ska du ha.